Okay, we let's start Ekohunan yan. Ekohuner na. Are we MGN first? So are we 6 multiplicere at minus x? Diba, for MGN. So 6 multiplicere at minus x. Multiplicere med Ekohunan. En sjättedel. Lika med 2 genom 1 minus x. Okej, okay, så har vi 6 multiplicerat med 1 genom x. Nej, 1 minus x i parentes multiplicerat med 1 genom 6. Är lika med 6 multiplicerat med 1 minus x i parentes multiplicerat med 2 genom 1 minus x. 6 blir 1, så har jag 1 minus x där nu då. Jag ska ta bort parentesen direkt, därför är det bara 1 här som är kvar. Och sen har vi, jag ska gruppera den så att den här blir 1, så har jag 12. Om jag ska subtrahera båda led med 1, så har jag negativ x är lika med 11. Multiplicerar jag båda led med negativ 1, så har jag x är lika med negativ 11. Eller, jag skriver en gång till. Om jag dividerar båda led med negativ 1, då får jag också x är lika med negativ 11. Så ingen betydelse om ni multiplicerar med negativ 1 eller dividerar med negativ 1. Och det är bara speciellt för negativ. Okej? Okay? Då har vi b där då. Vår MGN är de båda, x minus 2 och sen x plus 1. Många elever multiplicerar in den, men ni behöver inte göra det. Så om ni skriver exakt samma, nej, inte 2, x, subtraherar med 2, multiplicerar med x, adderar med 1 i parentes, båda, multiplicerar med 3 genom x minus 2, är lika med 2 genom x plus 1. Och då har vi nu x minus 2, x plus 1 multiplicerar med 3, alltså både i parentes, genom x minus 2. Är lika med x minus 2, parentes, x plus 1 i parentes, multiplicerar med 2, genom x adderar med 1. Okej, okay, om jag grupperar den här så att den här blir 1, så har jag, om jag multiplicerar in den, så får jag 3x, adderar med 3. Om jag grupperar den så att den här blir 1, och sen multiplicerar jag 2 där. Så där är jag 2x, subtraherar med 4. Ja, är lika med R emellan. Jag har ju skrivit plus där, förlåt. Är lika med emellan där. Så om vi samlar 2x där, genom att subtrahera 2x. Och sen subtraherar vi 3 också där. Så får vi 0 där, 0. Så har vi x är lika med negativ 7.